Hejsan, Per Gustafsson heter jag. Jag är illustratören och författaren bakom böckerna om prinsessan och prinsen. För 12 år sedan kom min dotter Kajsa hem från förskolan och sa att prinsessor kan bara gifta sig och få barn. Det tyckte jag verkar lite futtigt. Så jag tänkte att en prinsessa borde kunna jaga drakar och rädda prinsar och spela hockey eftersom de tacklar ju hårdast. Och när jag skrev ner de här idéerna och skickade in bilderna till mitt bokförlag Natur och Kultur så sa de, ja men den här boken ska vi ge ut, den är perfekt. Och den gick ganska bra och de hörde av sig och ville ha en uppföljare. Men jag tycker ofta så är det så med uppföljare att det blir bleka kopior av den första boken. Men däremot så hade jag hittat på en historia om en flicka som hade kalas där det dyker upp en trollkar som trollar bort alla gästerna. Och då sa min förläggare att ja, men det här är ju en prinsessbok och det fick jag hålla med om. Så då blev det en tvåa och då kände jag att då kan jag göra en trea och en fyra också. Så att nu har det blivit ganska många böcker om prinsessan och prinsen och de har blivit översatta till de nordiska språken. De har kommit ut i Ryssland, de har kommit ut i Vietnam och i Kina. Och det har också blivit teater. Boulevardteatern har gjort en föreställning som heter Så gör prinsessor. Och Junibackens teater har också satt upp föreställningar som bygger på mina böcker om prinsessan och prinsen. Det har också blivit musik i boken Prinsessans rockband, så följer det med en skiva där Johan Ekman har gjort det allra mesta musikaliska. Jag har gjort någon låt och skrivit alla texter. Den har faktiskt sålt 10 000 ex, så att jag fick en guldskiva, eller vi fick en guldskiva för det. Det är kul. Om det kommer nya böcker undrar ni kanske. Många barn har frågat hur det här övernattningspartajet blev i när prinsessor har kalas. Sista sidan slutar med att alla ska sova över hos prinsessan i hennes slott. Och de undrar hur det gick naturligtvis. Var det så att hockeyspelarna var oroliga och längtade hem och inte kunde sova så att de väckte alla? Eller vaknade källartrollet och alla fick springa ner i källaren? Det vet vi inte. Kanske blir en historia. Vi får se. Tiden visar. Men under tiden så kan ni gå och titta på den här utställningen på Livrustkammaren. Den är jättekul. Gå och kolla på den. Hej då!